Sebastian Melo Martinez, MMA-nytt, och vi befinner oss här i Houston, Texas, där UFC 192 precis ägde rum i Roberto, och vi fick nyss se en väldigt, väldigt spännande match, en väldigt händelserik match med ett lite bitterljuvt avslut där. Vad har ni för tankar och kommentarer om den andra titelmatchen för Gustafsson? Ja, framförallt är det ju tråkigt att det inte går hela vägen. Det var små marginaler som gör att det går till Cormier, men han gjorde ju en jäkla kämparinsats igen, Alexander, och ja, det kunde ha gått, fanns det lite mer krut i påsarna där så kanske det hade gått hela vägen, men det var ändå en kanonmatch där som man ska vara stolt över. Det var en fullständigt episk match. Det här är en av de häftigaste matcher som vi har haft med en svensk inblandad. Cormier var ju alltså ute efter det här knät i tredje ronden, och han sa ju till oss själv efter matchen när vi träffade honom att hade Alex landat den högen som nästan går kliniskt på Cormier, då hade jag varit ute, sa han. Så att så liten marginal är det från att vi har en svensk världsmästare. Istället har vi en kille som åker ambulans till sjukhuset och kommer att undra över hur karriären ska gå vidare. Ja, vi kan lika gärna spinna vidare på det. Gustafsson har ju tidigare haft lite sådär halvtankar om att lägga av. Vad tror ni efter denna matchen? Cormier sa ju trots allt precis på presskonferensen att det hade varit ett brott, a crime, om Gustafsson hade lagt handskarna på hyllan. Jag tror inte han lägger handskarna på hyllan. Alla fighters får ju här, efter en förlust så går man hem och mår dåligt i några månader och tycker att livet är ganska tufft och jobbigt. Men det tycker jag inte han ska göra, för att han har gjort en kanonmatch. Sen tror jag att han kommer ju vara uppe här med topp 10 fighters och se vilka matcher han levererar. UFC kommer ju aldrig låta han pensionera sig. Vi såg ju en match som gick på, som var på förmatch, va, med Bader som vann till slut. Och en sån fighter, han är ju som klippt och skuren för en Alexander Gustafsson. Det är, alltså jag håller med Cormier, det är it's a crime if Alex quits now. Mm. Men jag tror inte heller han gör det, för att han vill bevisa någonting. Han vill bevisa att det här, nu var han ett hack närmare titeln, om du jämför med Jones-matchen, som han kanske också vann. Men jag tror inte han slutar. Han bör inte, jag hoppas inte han slutar, för han gör... En fantastisk match, en alldeles otrolig match, där på förhand det fanns frågetecken om han skulle kunna leverera på den här nivån igen. Men han visar efter varje förlust att han blir bättre, han lär av förlusten. Så att nej, han kommer inte sluta, men han kommer förmodligen ha ett break på ett halvår eller längre. Vad som jag tänkte på, Ian och så Seban, att det, han har 5 matcher sen, så att 2012, 13, 14, 15, han har 5 matcher, vilket är förhållandevis lite. Jag tror han behöver mer mileage, liksom fler matcher, och inte gå topprankad 10, topp 10 motståndare direkt, utan gå lite mer, bygga upp igen då. Första ronden började ganska tufft för Gustafsson. Vad tänkte ni när han höll på att flyga genom luften på det sättet? Ja, det var ju, vad skrek vi? Ett monsterlyft från mästaren eller något liknande? Det var något sånt, men jag hade väntat det där lite. Man såg ju vad han gjorde med Dan Henderson, han använde honom som en tratsdocka, och han är ju också olympierbrottare. Så det var ju inte helt oväntat att det skulle se ut så här. Jag tror också att Alex var ganska spänd i inledningen av matchen, och att det var på så sätt han fick den här nedtagningen. Sen släppte det, tyckte jag. Då släppte han loss. Andra ronden, det var då han började köra. Och det är ju ofta så här, man kommer in och när man får lite smällar och så här, då brukar man vakna till liv, då släpper nervositeten och då är det bara att köra. Men när det gick till det scorecard, när det går till poängdomarna, då kände jag att det här blir svårt, va? Du ska ta titeln från mästaren, och i femte ronden så var det ju inte Alex som förde matchen längre, utan det var ju egentligen, där hade ju Cormier en fördel. Så att där tror jag att, men femte ronden var ju det som skulle avgöra. Det visade sig också. Så jämnt var det. Så att, sen kan jag undra vad domaren som hade så klara siffror till Cormier hade tittat på för fight. Det var ju knappast den som vi såg då. Så att, ja, det var synd. Det här var tråkigt. En bra punkt spinner jag vidare på. En domare hade 4 ronder i Cormiers fördel. En domare hade 3 i Gustafssons fördel. Hur hade ni poängsatt det? Jag hade satt första ronden till Cormier. Sen andra, tredje till Gustafsson och fjärde, femte till Cormier. Och är du med? Ja.
Så det är Ian som sätter poängen när vi kommenterar, men det följde ju det. Det var ju tydligt att andra och tredje ronden var de bästa. Jag är imponerad över att Cormier kom tillbaka, för han var shaken. Han, om du tittar inledningen efter följande ronden när han fått knät, de första 30 sekunderna, det har han ju också berättat om att han var livrädd. Han visste inte om han skulle klara sig. Men där lyckas ju inte Alex liksom avsluta. Det är tråkigt. Det är ju ett split decision, men jag håller med dig. Vad hade domaren sett för match? De hade fyra ronder. Alltså fyra ronder. Okej, det är close, alltså det är jämnt. Men, ja. Vad borde Alex ha gjort annorlunda för att vinna matchen? Utöver kanske att följa upp det här knät med lite bättre slag? Jag tror han skulle... Du var ju inne på det, Ian, att han skulle utmanat ännu mer, inte gått undan utan istället tagit fighten till DC då. Ja, en liten kombination, alltså fotarbete behövde han ju, men han hade ju neutraliserat hans brottning ganska bra. Han fick inte till nedtagningen längre när han började. Där någonstans kände jag i fjärde och femte att han kanske borde stanna upp och börja liksom släppa lite längre serier och chansa lite. Det var det där som, men sen är det ju svårt, du vet, man är trött, får mycket smällar i huvudet. Det är inte lätt att liksom vara helt klar på vad man ska göra. Men han hade ju fenomenalt fotarbete. Han körde precis, han hade en bra gameplan. Jag tycker allt funkar. Variationen, han tar ner honom två gånger. Bara där, det tycker jag är helt otroligt. Men som sagt, i fjärde eller framförallt femte så skulle han ha stannat upp och börjat panga på honom. DC sa ju en grej också här, att jag har aldrig träffat någon med hårdare skott någonsin i min karriär. Och Alex tog de här smällarna. Jag begriper inte. I simply don't understand. Mm. Det är häftigt liksom. Han visar ju sin krigarskalle, sin krigarmentalitet. Jag är djupt imponerad av Alexander Gustafsson. Ännu mer idag, fast han förlorade tyvärr då. Mm. Om man kollar på sociala medier så kan man se ett par lite negativa kommentarer om att Gustafsson sprang citationstecken för mycket, att han var på bakpedalen lite för mycket. Vad tycker ni? Alltså, är det bara liksom fanboys som överdriver, eller kanske en gameplan som var lite för defensiv? Om vad de sa om Ingmar Johansson, var det OS i Helsingfors eller du 52? När han kommer med en boxningsstil där han rör sig bakåt och har ett fotarbete och blev kallad. Han fick väl inte medaljen till och med. Jag är lite dålig på det. Senare istället. Han fick sitt erkännande senare och fick även medaljen senare, Ingmar Johansson. Det var för respektlöst mot motståndaren att röra sig bort med sitt fotarbete som Ingo gjorde då. Ja, men Det är ju hans taktik. Varför ska han inte göra det? Mm. Liksom, det är ungefär som att säga till Cormier, du får inte ta ner honom. Liksom. Precis. Det är ju självklart att han ska göra det. Inför matchen så hade DC bland annat sagt att du borde åka hem till Sverige och bli modell istället. Och han hade ett par sagt att Gustafsson var överskattad. Han hade ett par lite hårda ord. Efteråt så var det ju, han var ju extremt respektfull. Han tackade ju honom. Han sa att han blev en bättre fighter på grund av Gustafsson. Nu på presskonferensen hade han bara fina saker att säga. Vad tycker ni? Har kanske Cormier vänt från att vara antagonist i svenska fans ögon till någonting annat? Det är väl både och. Man ska ju snacka lite skit inför matcher, och sen när man har vunnit så är det ju bra att tala om att liksom, det här är en bra kille. Det är bra. Cormier verkar som en ganska skön och trevlig prick, så jag tror det här skitsnacket inför matcherna, det är inte mycket värt. Så att jag tror man den här förbrödras i den här matchen liksom. De har hittat varandra, kanske kan gifta sig så småningom. Nej, nu skojar jag lite. Men det tror jag inte, det är skitsnack. Det är ju alla kör i det här. Det är bara trash talk liksom. Det är bygga matchen. Liksom. Det är han är fullt medveten om. Liksom. Han är amerikan och har varit med i det här gamet länge. Han vet att det gäller att sälja matchen, och sen efteråt, som Ian säger, så gäller det att lyfta motståndaren, speciellt om man har förlorat eller vunnit. Så gäller det att lyfta den när man har besegrat för att förstärka sin egen prestation. Då. Så att, nej, det var ingenting som jag fäste någon större vikt vid det där. Så att, it was the usual stuff.
Okej, då avslutningsvis. Gustafsson kommer då förmodligen ta en liten stund efter detta och repa sig. En lär ju ha en del mindre skador att återhämta sig ifrån. Men när han väl kliver in i buren igen, vem hade ni velat se honom göra det mot? Det finns ju ett par namn som dyker upp om man kollar online inte snabbt. Vissa tycker kanske Rashad Evans som också kommer från en förlust. Vissa tycker att om John Jones får titelmatchen så kan lika gärna Gustafsson få avgöra om Ryan Bader är värdig chansen. Vad tycker ni? Vi börjar med Åke. Ja, jag skulle vilja se honom mot Bader så småningom. Kanske inte i den första comeback-matchen. Men ganska snart efter det så skulle jag se honom mot Bader. Jag tror att han skulle ha utmärkta möjligheter. Utmärkta möjligheter. Som det är övertygad om att han vinner den matchen. Fullständigt. Igen? Ja, jag tror både Rashad Evans och Ryan Bader är ju klockrena motståndare. Det skulle vara som handplockade från dem. Jag tror ju dock att det kan finnas en chans att han möter John Jones. Man vet ju, UFC har gjort matchningar förut och han är otroligt populär, Alex. Och när han gör de här matcherna som han gjorde mot John Jones, där liksom, han vinner inte men blir ändå liksom lite hjälteförklarad, så tror jag att, jag tror inte det är helt klart att John Jones ska komma tillbaks och få gå om titeln direkt. Det är inte helt solklart. Och då är ju Alex en perfekt motståndare. Men vi får se. Men igen, med all respekt, tycker du att han ska gå direkt mot John Jones? Alltså det känns för mig inte som den första bryggan in till en ny omstart. Nej, men jag tror att han kan bli erbjuden det, och jag tror att det kan vara svårt att tacka nej, för att det är nog en hel del kulor som trillar in i plånboken om man får en sån matcherbjudande. Och jag, rent liksom karriärsmässigt, så är det ju inte ett bra drag. Att då skulle jag hellre plocka Rashad Evans eller Ryan Bader eller någon annan som är på stegen. Det är ju det rätta karriärssteget för honom. Att gå ner så här och möta någon som är för lågt rankad och ta risker mot en sån kille som bara har ett vinnarläge att möta Alex. Det kan ju inte heller vara så. Det måste ju vara alltså nästa match är ju superviktig, att den blir perfekt för Alex. Alltså jag tror måste in där på Bader. Alltså jag tror, ge honom. Oavsett vem det blir, så tror jag att vi allihopa ser fram emot att få se Alexander Gustafsson kliva in i buren igen, och det var ett riktigt nöje att få se honom gå den här matchen. Det som är en riktig hjälteinsats, och ja, vi hoppas fansen där hemma håller med. Tack grabbar. Tack så mycket. Grymt.